Allez, colle ta main, je lève, là. Bon, ça, skin. Très skin, Oro. Bravo. Bro, jo, baixem pedó. Estressa Honokin, condo. Nästa match på femmarna går mellan P05-erna och Strås mot Forr. Sjumarna är P02-er, IFK, Blå mot Rössle. Spring hela vägen, spring Kim, spring ända till målvakten. Hej grabbar, det var länge sedan. Vad är Janne, där är han och Lalla. Hej gubbe, ska ni spela sen mot mot vita eller mot randiga, vet du det? Bägge två. Ja, det är bra, så jag kan filma en sån. Jag vet inte vilken du börjar. Jag ska fråga King, han brukar vet. Hej Janne. Hallå. Filmer fel lag. Vi möts ändå, eller de möts men. Ja, men det första landet är lite tankigt. Klockan 10.40 spelar ja, de där. 20.10 spelar. Vi mot IFK och andra just då. Ja, eller där. Ja, de ska spela efteråt, efter de här. Mot, kanske det är mot er då? Kan då. Ja, för då måste jag filma med. Som Malin kommer. Ja, där är jag. Jävla klassisk IFK-press. Så ska de se ut. Thank you.
första femman av matchen klar. Vi har P05 av Mönsterås mot Fårboda. Hoppas ni har sträckt ut ordentligt nu, grabbar. Den är inte spelare, kan ta med mamma och pappa. Kanske köpa ny bil idag. Vi har tre bilfirmor här som visar upp sina bilar. Kanske är det läge för det. Eller prova och rik. Ännu nytt fält för killa! Det är synd. Titta på vad du har folk. Bakom dig finns en Kim. Rätt sida på markeringarna killa. Längs linjen kommer han att springa. Nej, det gjorde han inte.
Mahem, Kevin, var är du nu? Vi spelar ifrån Norge, det är inte rätt där. Jag vill ha det. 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 Jag vill